Thomas Öström, du är vd på Climon och ni fick nyligen beviljat lån av SEK och också DNB. Det här känns väl som ett viktigt signalvärde för er eftersom att ni har haft svårt att få lån från banker. Det stämmer. För oss är det jätteroligt såklart. Jag tror att vi började med det här samarbetet egentligen för flera år sedan. Och sen har det hållit på sedan dess. Vi har alltid sagt det att vid tillfälle, jag tror jag sa det redan 2017 någonstans, så vill vi bli bankable. Mm. Såklart. Men det är svårt i början som en start att du måste liksom komma en bit och bevisa det längs vägen innan du kan vara där. Så vi är verkligen superstolta. Så det blev en, man kan säga lugnt säga, hektisk vecka förra veckan. Mm. Eftersom den kom samtidigt som vi hade triggat igång en ny emission. Mm. Så att allt hände samma vecka. Mm. 79 miljoner från SEK och sen 260 miljoner i en ny emission. Så det känns otroligt bra just nu. Mm. Och då, så nu har ni pengar så att det räcker ett tag till. Vad är planen nu att göra med pengarna? Mm. Om man tittar på vår plan så har vi har ju tre områden som vi jobbar med. Det ena är marinsidan som vi håller på med ett tag. Det andra är landbaserad restvärmeåtervinning kan man säga. Och där har vi då satsar nästan allt krut på just landbaserade motorer. För vår teknik passar väldigt bra där och det är en väldigt stor och bra marknad. Plus att det känns lite extra bra om vi kan göra motorer gröna. Mm. För de kommer inte att försvinna. Så där har man två saker. Och sen det vi gör inom geotermin såklart. Vi är just nu engagerade i fyra länder. Dels Island såklart, där vi då snart har tre kraftverk igång. Vi har Japan där vi startade upp två och nu vill vi gå vidare där. Och sen har vi Taiwan där, som vi också tror jättemycket på, där kunden just nu håller på och borrar. Och sen blev det klart också för ett tag sedan att vi nu kommer att sätta upp första kraftverket i USA. Så att det är otroligt mycket vi vill göra. Mm. Och då behöver man pengar. Mm. Jag tror en av lärdomarna som har varit här är att om man kollar på starten i Japan så var vi för lite folk helt enkelt. Det är en diger uppgift att starta upp ett land. Så som jag ser det så har vi tagit med oss alla lärdomar därifrån nu och kan applicera det liksom, i den här planen. Så det är det som vi vill göra, vilket innebär att om du kollar på, vi är ju 90 personer ungefär nu. Jag tror att även om några år så kommer vi ungefär samma inne i Kista. Men det som kommer att växa här ute i länderna. Mm. Det är det. Så det är den ena, man kan säga use of proceeds, vad vi ska använda pengarna till. Jag tror att det är väldigt bra return on investment på det. Och det andra är att vi har ett väldigt vasst R&D-gäng. Och de har jobbat på, såklart. Och vi ser en väldigt bra möjlighet att göra maskinen ändå ganska mycket bättre. Mm. Och där man till och med kan få ut ganska mycket mer kraft ur den. Och det är en sån grej som slår direkt på marginalerna. Det har en, jag ska säga det, man kan lämna konkurrenterna helt bakom sig. När man kan göra, och då vill jag göra det så fort som möjligt. Mm. Så vi ska satsa mer på R&D? Ja, mm. Vi kommer att satsa, vi är på version 3 nu kan man säga. Och vi ska bygga en version 4 av det här. Vad finns det för förbättringar i era moduler? Ja, vi sa ju det redan när vi startade. Det finns ganska mycket att göra. Vi är ju effektivitetsmässigt är vi ganska nära vad som är teoretiskt möjligt. Så där går det att göra lite grann. Mm. Men det du kan göra det är att höja kraften ut från modulen. Det vill säga du kan hitta sätt att få ut mer. Och om man säger så här, allting handlar i slutändan om kostnaden för elektricitet. Det är alltid det där. Och vi vill ju ha en väldigt skarp kurva. Jag tycker att vi startar på en väldigt bra position. Där vi i princip är on par med de andra förnyelsebara. Men vi ser ju en jättepotential såklart att kapa kostnader. Och då är det kostnaden per kilowatt man räknar. Det är så man räknar. Så, att, så det går att förbättra de här modulerna så att det blir mer kostnadseffektivt då? Ja, det. För tänk dig själv, om du kan höja kraften ut utan att lägga till en massa pengar, ja, då får du ju direkt
någonting som är väldigt attraktivt. Mm. Så det jobbar ni med. Mm. Vad gör ni annars just nu? Vad är fler planer framåt? Hur går det för modulerna? Börjar de generera intäkter? Hur går det? Mm. Vi har ju, vi sa ju det nu att vi är ju uppe, nu är vi över 98% i upptid på Island till exempel. Och det är typiskt, det spelar väldigt mycket roll att visa sånt. Det här är anledningen, skulle jag säga, helt att vi nu har kunnat börja jobba med en av de bästa i världen inom geotermi, vilket är Landsviken. Det är, man kan säga, Islands stora förnyelsebara bolag, till och med en av Europas största. Så att du måste liksom göra hemläxan. Jag brukar säga det, gå från PowerPoint till PowerPlant ut i länderna. Och det är precis där vi är. Jag menar, vi är ju egentligen i startupen på flera länder. Men det är den vägen du måste gå. Vi har genat lite i Taiwan där vi går för Greenfield direkt. Mm. Och Greenfield är ju att borra, plocka upp vatten, sätta upp kraftverk. Det är det som är skalbart. När du är det därför ni genar lite? För att ni vill visa på att det kan vara lönsamt? Eller? Nej, det är mer att vi har lärt oss på de andra nu. Så vi tycker att vi vågar. Mm. Det vill säga att vi har lärdomarna från Island. Och numera har vi lärdomarna från att göra en sån svår sak som det är att sätta upp någonting i Japan. Mm. Så då känner vi att ja, okej. Okay. Nu kan vi det. Ja, men låt oss ta nästa steg. Så att det är precis det som är då. Att, ska du, om du verkligen ska påverka världen, för det är det vi vill, då måste du komma igång ungefär som bergvärme i Sverige. Bergvärme i början var jättedyrt och krångligt. Nu är det en commodity och alla sätter in det i husen. Vi ser ju samma resa inom geotermi. Borra, ta en landplätt, borra. Sätt dit ett kraftverk och kör. Liksom. Mm. Så det är det vi strävar efter inom geotermi. Mm. Så man kan sammanfatta det som att ni kommer satsa på R&D. Mm. Ni fortsätter att jobba på Japan, Taiwan och även USA. Även USA kommer vi att starta upp nu då. Mm. Och så Island såklart. Mm. Och den andra delen är det vi gör i UK. För där har vi också flyttat över folk. Och det är på den här landbaserade motorsidan. Vi har inte pratat så mycket om den. Vi kommer att prata mycket om den sen, tror jag. Eftersom det är en väldigt stor marknad. Varför är det, vilken typ av business är det där? Det är egentligen ganska enkelt. Om du tänker det, ta UK som land. Om du vid tillfällen när landet drar lite energi så kanske man ligger på 25 gigawatt. Och på eftermiddagen en varm sommardag när alla har kylanläggningar på, då kan vi uppe på 65 gigawatt. Vilket är, det här ligger och åker och gungar, behovet av el. Och det är ju flera Sverige som ska slås på av. Hur gör du det? De har ingen vattenkraft. Nej. Det hjälper inte att sätta in förnyelsebart, för det gör ju allting bara ännu gungare. Så att lösningen på det då i alla de länderna som har det så, det är sådana här gensets. Alltså det, tänk biogas, naturgas, motorer som står och används som balans liksom i nätet. Det är jättestort. Mm. Jag tror i Sverige har vi nästan inget sånt eftersom vi har vattenkraft. Så jag märker att folk känner inte riktigt till, men det är enormt stort. Och här gör vi på samma sätt som vi gör på marinsidan. Och vi tar kylvatten som kommer ut i motorn. Mm. Istället för att slänga bort det så höjer man verkningsgraden. Och när man höjer verkningsgraden så händer det två saker. Det ena är att de blir mer miljövänliga och drar mindre bränsle. Och det andra är att man också får högre prioritet i näten. Om du blir grönare så tillåts du köra ditt kraftverk fler timmar. Så det är väldigt bra business. Vårt kundvärde är väldigt högt där. Mm. Och det kan man säga är en av de viktigaste anledningarna varför vi gör det. Och sen har vi valt England, för England är ett jättebra ställe att börja på. Mm. Det här kan man också göra överallt i hela världen. Men du måste börja någonstans. Trots Brexit. Mm. Jag ska säga att det har nog bara gjort dem ännu mer känsliga faktiskt. Mm. Så att ur vårat perspektiv så är Brexit inte fel. Mm. Tack så mycket Thomas. Mm. Du har en spännande framtid här framöver då. Mm. Lycka till. Tack.